God lunch, klockan är 20:12 alldeles strax. Och det är fredag, det är den 22 maj. Nu är jag 1 år äldre. Jag var det igår också, jag vet. Men i alla fall. Jag har fixat med lite där kaffe som ska stå och svalna. En av dem har redan haft kallt kaffe i sig som jag har blandat. Så jag har inte kokat så mycket kaffe. Och sen har jag stängt in kaffe som i frysen också. Till kuber. Så det var perfekt. Jag har mättat upp så att det blev för mycket. Och ja, men alltså, ja, jag är nöjd. Jag har egentligen lite att göra här hemma. Men jag känner liksom så här, fredag, skit i det. Vi tar det sen. Jag är lite inne på... Jag har detta skalat här. För jag... ska vi se här. Fick ju det skalet igår. Och där vill jag inte ha pluppis på den. Jag kan ju vidga igenom denna också. Och jag vet inte hur mycket plats här på denna nu. Så jag tänkte sätta på en pluppis på den. För det finns en pluppis som har lossnat från en annat skal. Som jag kan sätta på denna. Men sen vet jag inte om jag vill ha... pluppis på den här. Den är så fin som den är. Men jag vet om. Och ni som vet vad jag pratar om. Ni vet. Jag ska visa också. Jag har inte tagit ner den här. Ännu. Till tvättställningen. Ställer jag där. Oh, oj, kjösen här sen. Ah, vilken bra filmande jag är. Jag tänkte sätta en pluppis på den här. För den är så jäkla snygg. Jag vill använda denna också. Nu ska vi se här. För att jag har en pluppis som är oanvänd. Eller kan det vara den som ligger nästan rakt ner här? Nej, det var det inte. Men det är en sån. Och detta är en sån. Cupcakes. Jag kan inte. Jag håller på att ramla ner av stolen här. Kör sen här sen. Sen har jag sånt skal till julafton. Oh my god. Och det kommer jag använda faktiskt till julafton, fast inte någon puppis. Eller i december månad, hela december. Jag har jättemånga pennor hela den, och sen har jag idén. Jag och mina färgpennor. Okej, pyssel. Som jag kan göra någonting med. Här är som jag färglekt som ska vara till... oj, så kör sån här. Till min dagbok som ska sättas in. Pynt lite. Med pluppis. Men den var nog inte så jättebra. Här med den. Men den kan jag faktiskt prova. För då behöver jag inte förstöra någon annan heller. För jag vill ju filma när jag sitter och äter och lite sånt. För när jag redigerar videon igår. Jag vet inte, men jag tyckte faktiskt så lite mysigt ut när man filmade så. Fast det inte blir så jättebra på grund av att jag filmar genom telefonen. Men när jag sitter och tittar på den telefonen kan jag ju inte vidga. Ursäkta. Kan jag ju inte vidga under tiden. Det säger ju sig själv. Och sen... jag är ju jävligt inne på att byta. Här har vi. Jo, här var den. Den tänkte jag. Vad är jättedumt. Fan vad det skimmade. Denna tänkte jag ta. Denna pluppisan. I. Till detta skalet. Det är ju lite så grönt med sådana, vad heter det, fjädrar. Och den här var i och för sig blå, men val. Så tänkte jag igenom sin. Det hade varit rätt snyggt faktiskt. För jag vill att det ska matcha så mycket som möjligt. Ja men faktiskt, absolut. Nu sitter den ju på fel håll, men bara för att kolla färgerna. Men why not? Men det är också lite fel tema. Det är fjädrar, det är inte tav. Men man kan ha få lite fantasi.
Vi får se. Jag kan prova detta först faktiskt. För här var jag redan pluppis på den. Jag har en annan som jag tycker väldigt mycket om. Ett skal som finns den här funktionen. Men den är borta, det skalet. Jag vet inte vad jag har lagt där. Och detta skalet, jag älskade detta skalet. Så när jag hade Hello Kitty på det så har det gått sönder naturligtvis. Vad är det andra älsklingsskalet? Det ska också ligga här. Är det så tråkigt med de här hårdplasten? De torkar och blir jättekonstiga. Så att man kan använda dem på ett tag. Och jag vill ju köpa hård... Inte hårdplast, vad är... Jo, alltså detta är ju mer silikon, sånt mjukt. Jag vill ha riktigt hårdplast egentligen. För att de inte ska gå i sönder. Jag kan... Nu hade ju haft... Men vad tog den vägen där? Alltså, sånt hårt istället för sånt här gummi. Så att det är det jag vill ha egentligen. Vill ha, köpa. Jag tycker det är så fruktansvärt när någon säger jag vill ha. Och jag säger det hela tiden själv. faktiskt. Men jag hittar med pluppis där bak. Jag behöver inte göra något speciellt. Här är till min kladdbok. Jag har inte kommit alls långt på det. Jag måste göra linjer. Och jag har tappat i greppet. Men jag måste försöka komma igång med det igen. Det är ju där jag ska sätta in planering. Vad jag ska göra liksom. Jag behöver inte göra så många sidor. Bara jag gör någon sida liksom. Tar vi fram det till filmandet. Och lägger ner valen igen i sin... Och de kostar bara 10 kronor kommer från dollarstore. Om de inte har höjt dem, men det tror jag inte. Och jag köpte faktiskt inte sist. Men annars köper jag nästan varenda gång jag är där. För det är bra. Om man hittar något skal och man vill ha en sån. Ja, men den skulle jag ju kunna lätt ha på min unicorn. Om den hade fått... Ah, jag har ju mobilen på mig. Här är rosa och där är rosa med stjärnor. Men jag vet inte, vad skulle jag haft den då? Hur har jag satt fast den? Så där. Så, och där är dom. I. Ja, det blir inte bra. Hästen försvinner. Då hade den fått sitta. Jag måste ha den rätt långt ner. För att det ska bli bra för mig liksom att kunna hålla. Och då blir den här. Och det blir inte bra med hästen. Annars får jag skymma dem. Och då blir det inte bra för mig att hålla. För jag håller ju så. Så nej tyvärr. Men annars blir det bra med färgen. Och jag vill inte ha den mitt i heller. Men den var jättefin. Diggar skalet jättemycket. Men jag hittade den här. Jag är nöjd. Jo. Och jag tog ut den här från. Här är den. Ja, det gör jag faktiskt. Det är jag som har satt på alla plupparna också. De här på mina egna skal. Den första, kommer jag ihåg, den satte jag mitt på. Den blev alldeles för hög så det blev inte bra. Jag har håret uppsatt för det ser för jävligt ut. Jag vet faktiskt inte när jag ska tvätta mitt hår. Jag gjorde inte det för någon. Så jättelänge sedan. Jag har fått ett nytt mejl. Ska kolla det också. När vi bläddrar istället. Seriöst. Jag ska tvätta mitt hår imorgon. Vad klagar jag för? Alltså det är en dag kvar. Alltså. Här igen. Men det kliar faktiskt i hårbotten. Det gör det. Vad är jag i mejlet? Herregud. Jag blev helt förvirrad. Ska vi se här. Apoteket. Jag ska göra en undersökning. Det skulle ta 2-3 minuter. Jag avskyr när de skriver så. Men man får ju läsa texten själv. Och jag har dyxilesi. Det tar inte mig 3-2 minuter. Eller cirka 5. Det tar ännu längre på grund av att jag har min dyxilesi. Så skriv helst ingen tid. Det tar den tiden det tar. Men det ska jag kunna göra
göra med mamma. Hon hjälper mig läsa, jag svarar på frågorna. Så hon kommer ju inte. Jag behöver bara hjälp med att läsa dem och fatta dem. För min hjärna är ju så trög, alltså seriöst. Och jag är ju så van vid att andra hjälper mig, så det är ju inga problem. Nu ska jag sätta mig där borta i soffan och trycka igång TVn, tända mitt ljus. Bara chilla helt enkelt. Jag har chips, jag har chokladdoppade russin. Är det det jag har? Och sen har jag choklad. Så, nu har jag tömt mitt minne på gamla videos. Men jag spelar ju in väldigt mycket igår. Och jag kände lite sen när jag skulle redigera detta igår att nej, nu kommer jag inte kunna lägga ner redigeringen för det har inte plats på telefonen. Men det gick jättebra. Mute ljus, nice price. Jag ska ta mitt skal. Och ha det ute i köket faktiskt. Det är ju där jag vill filma när jag sitter och käkar. Men vi kan göra så här. Vi kanske ses till maten när jag fixar med den. Så ja. Men vilket fall som så kommer jag avsluta senare. Yes. Hallå, hallå. Klockan blev så mycket som 5:20. Jag ska visa en sak här. Ser ni detta spelet? Där ser ni. Ser ni det spelet som hoppar där? Och så ska man rotera. Exakt så. Gud, vad bra jag var. Nej, men allvarligt. Jag har fastnat. Alltså det är ett sinnessjukt. Jag har fastnat. Här ser kaos ut därför jag har fixat med tacos. Jag ska titta. Jag ska sitta. Just det, jag har inget bröd. Vad fasiken är tacobrödan? Inte i sovrummet. Det har jag tagit ut i alla fall. Det här. Tunnbröd ska frysas in. Det ligger på bordet. Och där. Och tacochipsen som jag har nallat på. Har vi i världens bästa vinkel. Vad är den? Oh my god, det är ju tur man inte filmar så här alltid, seriöst. Men ja, men allting är inne. Jag har blandsallad som påse. Lök, mycket lök. Oj, riven morot för bara en. Svamp, färsk svamp. Och gurka och tomat i samma. Och köttfärsen naturligtvis. Men herregud. Här så tar jag in allting. Måste jag ha en tallrik? Men det är bra mattid. Men jag har ju inte gjort någonting idag. Jag har suttit i soffan och tittat på TV. Det har jag gjort. Tallrik. Jag vill nog ha någon bestick också, tror jag. Ta med in om ifall att det gör ingenting. Jag har en sked som jag tänkte jag tar det till allting utav, alltså som jag kan skopa med. För jag tror där är, jag tog in den också. Ja, precis. Det var alla typer av grönsaker jag har. För jag har glömt majs. Jag måste öppna burken med majs och där trillar min mobil ner på golvet. Men jag måste öppna upp majsen. Klockan är inte 5 nu. Men gud vad jag var arg. Jag vill bara äta nu. Nu vill jag bara äta. Ut igen och hämta majsen. Hälla upp den någonstans i någonting så blir det jättebra. Jag avslutar här med majs. Det händer inte mer. Klockan är alldeles 6:05 som sagt. Oj, tjosan hejsan. Det behöver vi inte visa. Så det är mer eller mindre start och däggdags känns det som. Och jag måste komma i tid i säng. Jag la mig 12:30 idag. I natt. Ja, idag blir det. I natt. Alltså det är helt sinnessjukt. Det är inte okej. Och det är på grund av det spelet på Facebook.
Det är bara det jag skyller på. Jag tar ingen ansvar. Nej, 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 nej. Jo, det får jag visst göra. Men jag hade inget jättespeciellt inplanerat idag. Så skönt. Och träningen. Vi börjar på måndag igen. Jag måste ta en vilopass från det. Och man får lov att göra det ibland. Absolut. Kan bli så att jag tränar på söndag. Men då blir det krock med min tvätt helt enkelt. Så. Men i alla fall, vi ses förhoppningsvis imorgon. För att vi ska till Nova. Och chilla lite där ute. Och jag måste till tre. För de hade tre där ute. Och om de inte har det så har de inte. Men jag tyckte de här nere på Bulov Center sa att de fanns på där ute. Om det är så att de gör det. Jo, men det ska de göra. Så ska jag in och fråga om abonnemanget. Alltså jag är. Alltså ni kan inte förstå att det är ett abonnemang som är 24/7. Alltså. Fri surf för 400 kronor i månaden. Och jag använder ju väldigt mycket Messenger. Jag kan ju ringa därifrån. Jag, vad är det heter, smsar. Eller skicka foto där. Och, alltså man kan göra så mycket mer liksom, tycker jag, en vanligt sms. Sen kanske jag har missat hur mycket som helst. Faktiskt. I alla fall, vi ses imorgon. Ni får ha en bra fredag, fast det känns som en söndag för mig i alla fall. Perfekt. Jag vill säga tumma upp, men det gör ni som ni vill. Whatever. Jag vill inte. Jag tycker inte om när folk säger så. Tumma upp, skriv någonting i beskrivningen. Men om ni vill göra det så gör det. Det är frivilligt på min kanal. Jag tror inte att om det skulle vara så att kommentarsfältet är avstängt av någon konstig anledning. Jag kollar aldrig det. Skriv till mig antingen på Messenger eller helst Messenger. Men det går så bra på Insta, men helst på Messenger. Tycker bäst om den chatten där. Eller sms och grisimojsan. Men i alla fall, nu ska jag fixa med min majs. Vi ses imorgon. Ni får ha en bra kväll.